Att alltid vara garderad. Att i varje drag man gör, varje steg man tar, försöka förutse vilka följder det får. Varje nytt drag, varje nytt steg, varje förflyttning. För in pjäsen i ett kraftfält av nya omständigheter. För in människan i ett kraftfält av nya omständigheter. Där nya hot, nya möjligheter, nya faror och nya chanser uppenbarar sig. Schack och matt. Vad hade hänt om man inte gjort det draget? Vad hade hänt om man inte gått just den gatan? I schack kan man inte tala om tur eller otur. Framgången hänger på spelarens skicklighet och förmåga att se spelets möjligheter några drag i förväg. Hur många drag i förväg kan du se ditt eget liv? Det kan du aldrig veta, men du kan gardera dig. Rådgör med Städernas, försäkringstagarnas eget bolag. Städernas ger alla former av försäkring, både till landsbygdens befolkning och Städernas.